Artikel 13 är en artikel i det nya upphovsrättsdirektiv som EU jobbar med. Idén är att lösa vad de kallar the value gap. Artikel 13 handlar om att plattformar blir ansvariga för allt material som personer laddar upp. Det kan vara till exempel Facebook eller Google eller ett vanligt forum. Artikel 13 innebär vad man kallar ett censurfilter, att de som faktiskt erbjuder användare att lägga upp material måste förhandsgranska. Massa material som får laddas upp på grund av undantag i upphovsrätten, såsom parodi eller citat eller liknande, kommer stoppas i de här filterna som inte klarar av att se skillnaden. Som enskild användare eller som mindre företagare, väldigt liten möjlighet att få rätt. Uppladdningsfilter bygger på en algoritm eller en AI-teknik som ska scanna av bilder, citat och filmer för att avgöra om det är upphovsrättsskyddat material. Och det är väldigt svårt att bedöma om någonting är ett upphovsrättsintrång eller inte. De här datorerna kommer att göra fel. Tanken med förslaget är då att de ska få en licens för det här materialet och automatiskt betala ut licenspengar. Problemet med det är att det är väldigt svårt att veta vem som har skapat någonting. För att om jag tar en bild så har jag upphovsrätten för den. Om jag då laddar upp den på en tjänst någonstans så måste de verifiera att jag har den här rättigheten. Och den är jättesvår, bara den verifieringen att göra. Och för att vara på den säkra sidan så kommer plattformarna alltid censurera mer än vad de behöver. Det finns ett undantag och det handlar om startups. Och det innebär att det finns tre kriterier för att få ta del av det här undantaget. Det första kriteriet handlar om att man inte får ha en omsättning som är större än 10 miljoner euro. Det andra handlar om att man inte får ha mer än 5 miljoner unika användare per månad. Och sedan den viktigaste, som jag tror att det kommer vara den svåraste för de flesta att hantera, det är att företaget eller plattformen får inte vara mer än 3 år gammal. De stora plattformarna som har råd att utveckla censurfilter kommer att implementera censurfilter som i förhand kommer att avgöra om det du vill säga får lov att sägas. Alla former av begränsningar av internet på det sättet som artikel 13 föreslår är ett sätt att begränsa politiska yttringar. Och att då sätta robotar på att automatiskt censurera sånt innehåll, det känns obekvämt. För varje gång man infört en sån här reglering så har det aldrig stannat av, utan det slutar alltid i ändamålsglidning. Så börjar man censurera, då är jag övertygad om att man inte kommer sluta. Väsentligen tar man bort hela internets själ, det vill säga möjligheten att publicera material och att även små aktörer kan publicera material till mer eller mindre hela världen. Det finns en väldigt stor risk att de här systemen, när de väl är på plats, kommer att användas för att begränsa annan typ av information än den som idag anges som orsak till att de ska få in de här systemen. Liknande förslag har lagts tidigare och liknande förslag kommer med största sannolikhet läggas i framtiden. Om det skulle röstas ner så kommer det fortfarande behövas en copyrightreform som faktiskt uppdaterar upphovsrätten till att passa ett modernt samhälle, ett digitalt samhälle.